Så här på veckans allra sista dag så är det ganska skönt att få göra en liten summering över vad som har hänt i veckan. Vi tänker både högt och lågt, säger jag, och tittar på er två. Vad konstigt det blev. Men vi gör det tillsammans med Anders Pilblad och Expressens Malin Collin. God morgon. God morgon. God morgon. Hur är läget? Bra. Har ni bidragit till Ge bort i sport? Inte ännu, tyvärr. Hem och samla ihop gammal sportutrustning och så ut och lämna ett bidrag. Har du några grejer att lämna? Nej, jag sportar inte. Jag har ingenting. Om vi tittar lite grann på veckan som gått och inte så mycket dagen, Anders, så har ju Nordeas flytt till Finland varit en av de riktigt stora nyheterna. Ja, och man märker ju att en sån här storbanks flytt har ju verkligen väckt stora känslor, får man säga. Både rent politiskt, men också bland mycket småsparare, bland fack, bland politiska partier kan man väl säga. Mm. Och också för Magdalena Andersson, finansministern, för att det är många som har kritiserat den här regeringens agerande till exempel. Nordea menar ju att de vill ha villkor som är mest, som man kan förutse. Och då tycker man att man tycker inte att det finns någon förutsägbarhet i Sverige. Och den svenska regeringens inställning har varit att Nordea skulle överhuvudtaget inte ha funnits om det inte vore för skattebetalarnas insatser på 90-talet. Mm. Och det där det går ju Nordea emot. Det här är Björn Wahlroos som är så här väldigt färgstark ordförande, styrelseordförande för Nordea. Så att man kan säga att här finns det ju liksom en rejäl konflikt. Här skriver man historia på lite olika sätt, skulle man kunna säga. Det kan man väl säga. De här absolut. Två. Absolut, ja. Det kan man säga. Det är lite spännande att Magdalena Andersson, finansminister, kommer senare i programmet också. Jag tänkte jag skulle klämma henne på en fråga kring Nordeas flytt. Och vad hon det kan du göra. Det här är ju ingen fjäder i hatten för henne på något sätt. Och hon har ju fått en del kritik. Ta den här tweeten till exempel från Carl Bildt. Ju fler företag som lämnar Sverige, desto bättre, eftersom vi slipper bekymmer om de får problem. Regeringens idiotiska Nordea-logik. Här har han ju släppt lite grann på den här utrikesminister, du vet, om man ska vara lite diplomatisk. Ja, han har släppt den fullständigt, skulle jag säga. Det kan man säga. Ja, han är kritisk, men det kanske inte heller är helt oväntat. De är ju politiska motståndare. Ja, men så är det. Men för vanliga människor, för nej, dig och mig och alla andra. Ja, det blir ju liksom egentligen ingen skillnad överhuvudtaget, utan det kommer rulla på som vanligt. Mm. Däremot så kan ju Nordea råka ut för det här som man har sett på många rubriker just nu. Det vill säga att det finns de som flyr från Nordea. Jag tror inte att de bekymrar sig särskilt mycket för de småsparare försvinner. För det här är ju som en stor bank som går med fruktansvärt mycket vinst. Men 41 miljarder förra året. Ja. Nej, det är det ju inte. Nej, det är det verkligen inte.